mötesdeltagaren. En kula mer, en arab mindre. Så står det skrivet på en av de militärbastioner, en av de militära checkpoints som finns i Palestina idag. När jag sist besökte Palestina så stod det att läsa i graffiti på en av militärposteringarna. Det vet vi alla, inte den officiella parollen för den israeliska regimen eller ockupationen. Men det är lätt att ta miste när man ser hur regimen i Israel agerar mot oskyldiga män, kvinnor och barn. Det är lätt att tro att det är precis den grundläggande tankegången. En kula mer, en arab mindre, som vägleder den israeliska regimen idag. Därför samlas vi här idag. Därför samlas vi för att vi har gett oss själva en uppgift. Att inte vila, att inte luta oss tillbaka. Att inte känna oss bekväma här, där vi kan känna oss någorlunda trygga. Därför att i Palestina lever ett folk i förtryck med militär makt vilande över sig. Vi säger därför idag, frihet åt Palestina. Men mötesdeltagare, det handlar inte bara om det direkta våldet. Inte bara kulorna som skjuts mot barn. Inte bara blodet som faktiskt fortfarande flyter på gatorna. Inte bara om alla de sårade och döda som är resultatet av den israeliska ockupationen. Det handlar också om hur den israeliska regimen gör det omöjligt att kunna leva. Gör det omöjligt att kunna leva ett normalt vardagsliv om man inte är Israel. Så länge man är palestinier så är man en andra rangens medborgare. Stoppas vid checkpoints. Förhindras att ta sig till universitetet. Tvingas att föda sitt första eller andra barn vid en vägspärr och inte på ett sjukhus. Det är kanske det som kännetecknar den här ockupationen mer än något annat. Det är omöjligt som palestinier att inte in på bara huden känna förtrycket, känna smärtan. Och därför återigen så samlas vi här idag. Vi delar gemensamt den självklara målsättningen att den här blockaden måste hävas. Mötesdeltagare, det är den israeliska regimen helst av allt nu vill, det är att vi ska glömma skotten mot de oskyldiga. Glömma muren som tar mil efter mil av palestinsk mark och gör den till återigen ockuperad mark. Glömma bosättningarna, kolonialiseringen av palestinska områden. Men vi har ett budskap idag, vi glömmer inte. Vi minns vartenda ett av de skott som avfyrades mot de hjältar som färdades med Ship to Gaza förra gången. Vi minns de militärer som bordade fartygen och urskillningslöst, utan några hämningar, på direkt order, sköt ihjäl människor, mördade människor, mördade de frihetskämpar som vi idag är här för att hylla. Vi minns och vi kommer att minnas, därför seglar Ship to Gaza igen. Frihetsvänner, på den andra sidan av militärposteringen så står istället: en god arab är en död arab. Kanske är det lika kännetecknande för den israeliska ockupationens grundtanke. Det handlar inte om att bara återta något man tror att man äger. Det handlar om att ta över så mycket som möjligt. Att erövra bit efter bit, landmassa efter landmassa, bosättning efter bosättning, steg för steg utradera det palestinska folkets rätt till sin egen mark, till sitt eget land. Därför är vår uppgift
alla vi som vill se ett fritt Palestina, att ge vårt självklara stöd till Ship to Gaza, att ge vårt självklara stöd till de som kommer att resa och segla igen, att minnas alla de som gjorde det förra gången, men framförallt att se framåt. Vårt budskap idag är givet. Häv blockaden mot Gaza! Frihet åt Gaza! Länge lever Ship to Gaza! Och frihet åt Palestina! Tack!